Vilka begränsningar har modellerna? Ja, här är det lite svårt att veta vilka begränsningar de här modellerna har. Men det vi kan säga det är ju det att antalet elever kan inte öka hur länge som helst. Därför att till sist så tar antalet personer på jorden slut. Så vi måste veta lite grann mer om de här skolorna för att kunna tala om vilka begränsningar som finns. Till exempel, vi behöver veta hur många personer går det på skolan vid andra tillfällen också. Vi vet ingenting om hur det ser ut till exempel 2015, 2016. För det skulle kunna göra det bättre för oss för att avgöra vilken av de här modellerna som stämmer. och sen om man skulle titta på antalet år efter 2020 så skulle man också kunna avgöra vad är det som sätter begränsningarna. Så att i det här fallet så är det svårt att, att säga vilka begränsningar modellerna har. Vi behöver veta mer om skolan för att kunna avgöra vilken som är bättre och vilka begränsningar som finns.